När larmet gick en eftermiddag i september. I september månad så är det ofta ganska grov sjö. Och det var det även denna gång. Adrenalinet pumpade igång redan från början när larmet går. Jag märkte det när jag kom ner i hamnen att det var stor aktivitet. Och här gäller det att skynda sig på, för nu var det fara och färde. Och vi fick ju reda på vad det gällde, och det var en större båt utav fiskebåtstyp som några personer i Träslövs läge hade köpt. Så vi drar ut med blåljus på och grov sjö, och då känns det, kan jag säga. Det känns i hela kroppen då. När vi kommer fram efter lite tag så är detta strax söder om Nidingen. Då får vi se att haveristen ligger i dyningen och rullar. Men vår helikopter, Safeguard 901, är redan på plats. Vi fick reda på att de hade fått stort vattenläckage, vatteninträngning i båten. Så att skansen och lastrummet var fyllt. Så gott som fyllt. Och jag kan ju föreställa mig känslan ombord för de här tre männen som hade köpt båten och står i styrytan ute och provkör båten för första gången och ser att den blir vattenfylld och ligger där och rullar. De var helt hjälplösa där ute, och det var ju en ganska stor öppen sjö strax söder om Nidingen. Men i detta fallet, som jag nämnde, mycket sjögång, och bedömningen var att de hade gått ner inom en timme om inte vi hade kommit och gjort den här insatsen tillsammans då med helikoptern. Och det var det som skedde. Det första, det var att vi fick ta vår länspump, vår dieselpump, och lyfta över den till helikoptern som drog över den till haveristen. Själv stod jag ombord och hjälpte till och hanterade materialet som upp och ner från helikoptern. Vi fick också över två man som gick över för att hjälpa till och sköta länspumpen. Detta lyckades i alla fall hyfsat bra. Det var väldigt svår rullning i sjön. Så vi lyckades glida in mot Onsala halvön i skydd bakom en ö. Vi fick igång länspumparna och hjälpte på så sätt haveristen att få en mer stabil situation. För det var väldigt mycket vatten in. När båten var länsad så att den var stabil nog, så beslutade vi oss för att följa båten in till Buahamn. Samtidigt som då helikoptern, när vi hade fått tillbaka vår utrustning och våra gubbar, våra frivilliga som hade gått över till den andra båten och fått tillbaka dem till Lord Fellow, så kunde vi följa med båten in till Buahamn. Det är så himla många känslor som kommer när man har varit ute på sånt här uppdrag. Dels att få vara med tillsammans med alla de andra frivilliga besättningsmännen ombord och få jobba i ett team, ett bra team, och göra en sån här insats. Sen kan man ju också tänka sig hur gott det känns för de som har varit, som man har kunnat hjälpa till med.